Hej mina vänner, då har vi kommit ut till Sergels torgplattan här i Stockholm för att predika Herrens ord, och vi ber för att människor ska vända om till Herren Jesus, bli födda på nytt och komma in i hans rike. Amen. We have one creator, but we don't believe that Muslim they worship the living God, the true God. You understand what I mean? But we all have the same God. Yes, but they don't. We don't believe they worship the same. You know why? Because they don't believe that Jesus is the same God. Exactly. Yeah. Even the history witness about his crucifixion. So how can we believe in that God? How can you believe God is a deceiver? You understand? We don't believe God is a deceiver. He can't continue. Thank you.
tillhör dem. Och det här lite hörs. Så, mina vänner. Nu ska vi se. Lite framåt. Så ja. Så, mina vänner. Om det på en eller andra sätt du undrar vad är det som händer här, om inte du har sett det här tidigare eller hört det här, så ska du veta att det här är en förkunnelse av sanningen. En vad för något? En förkunnelse av sanningen. Att uppenbara vad sant är för något. Att förkunna Herrens ord. Att vittna om evangeliet, det sanna lära som finns i Bibeln. Och den sunda sanna lära som den heliga ande, sanningens ande, uppenbarar. Så jag börjar läsa för dig från Herrens befallning. Och det kommer jag börja från Markus 16. Markus evangeliet 16 från vers 15 och 16. Och han sa det till dem. Vem är han? Herren Jesus Kristus sa det till vem? Till sina lärjungar. Gå ut i hela världen och förkunna evangeliet för hela skapelsen. Den som tror och blir döpt ska bli frälst, men den som inte tror ska bli fördömd. Och därefter står det i första Korinthierbrevet 9, vers 10. Första Korinthierbrevet kapitel 9, vers 10. Att jag predikar evangeliet är inget jag ska ha beröm för. Det är ett måste för mig. Ve mig om jag inte predikar evangeliet. Vad innebär evangeliet? Amen till Guds ord. Vad innebär evangeliet? Att när Herren träder fram, han säger till dem, gå ut i hela världen och predika evangeliet. Förkunna evangeliet. Den som tror och låter sig bli döpt, alltså, och döpa sig. Alltså, döps i Fadern och Son i Helige Andes namn. Ska bli frälst, men den som inte gör det kommer bli dömd. Och därefter aposteln Paulus, han säger, ve mig om jag inte predikar. Och jag ska inte ha beröm för det, säger han. Evangeliet betyder, mina vänner, den glada budskap. Den glada budskap som Herren, vår Gud, har bestämt innan världen kom till. Innan vad? Innan världen kom till. För vår Gud blir inte förvånad att vi har fallit i synd och gick varsin väg. Som Bibeln säger, alla har syndat och förlorat härligheten från Gud. Det är ingenting som förvånade Gud. Gud visste mycket väl om detta. Men han visste också vad han skulle göra för att kunna ge oss en chans att vända om och bli räddade. För Bibeln säger, syndens lön är döden, men Guds gåva är evigt liv genom vår Herre Jesus Kristus. Jesus säger själv i Bibeln, jag har kommit för att det ska få liv och liv överflöd. Jesus säger själv i Bibeln, kom till mig alla ni som är tyngda av börda och sliter, och jag ska ge er vila. Herren Jesus säger också i Bibeln att han avvisar inte en enda som kommer till honom. Och vår Gud befaller varenda människa på vår jord att vända om från sina synder. Och det står i skriften, och kalla Herren för att han är nära. Och det står att när man hör Herrens röst, man ska inte förhärda sitt hjärta. Att man ska inte stå emot. För då har man inget annat än rättvis dom på domedagen, och då kan man hamna där Satan ska vara. Och det är fallande änglar, det är evig eld. Det är en eld, det är en hav som brinner av eld och svavel. Det är ingen lek det där. För när en syndare dör, så dör hans kropp. Men hans ande och själ hamnar i evig eld om den personen dör i sin synd. Och inte vänder om. Så när Herren träder fram och han befaller lärjungar att gå ut i hela världen och förkunna evangeliet. Och det gör han. Han gör detta genom att på pingstdagen sänder han sin heliga ande. När lärjungarna var samlat på pingstdagen och de gjorde vad Herren Jesus har befallit dem, att de ska vänta till att de ska få kraft från ovan, och när heliga anden ska komma över dem, då ska de vara Jesu vittne. Alltså de vittnar om Jesus Kristus, hans gudomlighet, hans kärlek,
hans ankomst i människoform, hans korsfästelse, lidande, död, begravning och uppståndelse och himmelfärd. Det där är vad evangeliet är. Det är den glada budskap att du, min vän, som lever i din synd, att det inte är över för dig och det är inte sent att du kan vända om, att det finns ett hopp för dig, att det finns en kärlek och förlåtelse som Herren Jesus Kristus vill ge dig, och att han kan befria dig. Du kan födas på nytt, du kan bli en ny skapelse genom dopet. Och därför Herren Jesus här säger han: den som tror och blir döpt ska bli frälst, men den som inte tror ska bli dömd. Vad innebär detta? Det betyder, om du, min vän, väljer att vända om från dina synder och ta emot Herren Jesus Kristus och låta dig döpas i Fadern och Sonen och Helige Andes namn och underordna dig Herrens ord, det som är i Bibeln, och lyder Herren Jesus, så kommer vår Gud att frälsa dig, befria dig, förvalla dig och fylla dig med sin ande. Och du kommer att skriva ditt namn i livets bok. Och du kommer bli en ny skapelse. Du kommer bli förvallad, helgad, befriad från syndens slaveri och från besatthet av onda andar. Och du kommer att vara i himmelriket, alltså hus vår Gud, i evighetens evighet. Men den som vägrar att tro och låta sig döpas, alltså att vända om och ta emot Herren Jesus Kristus, den personen kommer bli rättvist dömd på domedagen, och då hamnar man i evig eld. För Bibeln är klart och tydlig när det gäller, och när den talar om synd. Herren Jesus sa: detta är synden, att de inte tror på mig, sa Herren Jesus. Och sen när vi talar om vad Bibeln uppenbarar vad synd är, så kan man kolla på den fallande syndiga naturen. Alla människor har syndat emot Gud och förlorat härligheten från honom. Därför Jesus kom för att ta din och min plats på korset, ta vår död, ta vår dom på sig själv, ta vår skam och dö i ditt och mitt ställe. För att om du vänder om och tar emot honom, du blir räddad, du blir fri. Men om du vägrar, du kommer bli dömd, och du är utan ursäkt. Du kommer aldrig kunna säga på domedagen att du inte har sett eller att du inte har hört, utan du väljer vad du ska tillbringa ditt eviga liv i himmelriket med vår Gud och hans heliga, eller i eviga elden med Lucifer och det fallande onda änglar. Det står så här i första Korintierbrevet om vad synd är för något. Första Korintierbrevet kapitel 6, vers 9 och 10. Vet ni inte att orättfärdiga inte ska få arva Guds rike? Bedra inte er själva, varken sexuell och moraliska eller avgudadyrkare, äktenskapsbrytare eller de som utövar homosexualitet eller de som låter sig utnyttjas för sådant, varken tjuvar eller iriga, varken drinkare, förtalare eller utsugare ska arva Guds rike. Det här är köttets begär och lust och synd. Det har ingenting med den sanna kärlek att göra. Utan de som lever så kan inte arva Guds rike. Men det finns en chans att vända om från sina synder och bli räddad och befriad och bli en ny skapelse. Du kan få den heliga ande. För Gud har lovat att han skulle sända sin heliga ande för de som lider honom, de som vill vända om, de som söker honom, de som ångrar sina synder. Det är därför jag uppmuntrar dig, min vän, att vända om av hela ditt hjärta till vår levande Gud. Ta emot honom och för vem han är och vad han har gjort för dig på korset innan det blir sent. För efter döden, det är sent att ångra sig. Bibeln talar om köttets begär, alltså lust och synd, som människan lever efter, och säger så här i Galatierbrevet kapitel 5. Jag läser från vers 19. Köttets gärningar är uppenbara: sexuell omoral, orenhet, orger av gudadyrka, okultism, fientligskap, gräl, avund, vredesutbrott, själviskhet, splittringar, irrläror, illvilja, fylleri, vilda fester och annat sådant. Jag säger er i förväg vad jag har redan sagt: de som lever så ska inte arva Guds rike. Ska vad? Ska inte arva Guds rike.
Sen om man tittar på kapitel 21 och vers 8 i Uppenbarelseboken, så här säger vår levande Gud: men det fega, det utroende och det skändliga mördare och det sexuella och moraliska och kultisterna av gudadyrkare och alla lögnare ska få sin del i sjön som brinner av eld och svavel. Detta är andra döden, den andra döden. Så när vi förkunnar sanningen för er, det är bara för att vi älskar er, för att vi vill att ni ska få del av det vi fick. Vad är det för något? Kärlek, frid, glädje, tro, helande, upprättelse och befrielse. Det är vad Jesus Kristus vill ge dig, min vän. Men oavsett vad du tar för beslut, det ska du veta att du har en fri vilja. Och du kan välja vad du vill och ta vilket beslut du vill. Och du kommer att ta ansvar för dina val och vad du beslutar dig. Men denna beslut är så viktig. Varför då? Det är viktigaste beslutet, för den kommer att avgöra hur ditt liv kommer att se ut här, vad meningen och målet med ditt liv och existens är, och vad du ska hamna efter döden. Vad exakt du ska hamna efter döden. För efter döden är det sent att ångra sina synder. Det är sent att vända om. Det är sent att säga till Herren Jesus: förlåt mig. Det blir sent. Herren sa: om ni inte tror att jag är, så kommer ni att dö i era synder. Om du dör i din synd och du har inte vänt om, vilket du vet inte när du dör eller hur du dör eller på vilket sätt, döden kan ta dig när som helst. Det spelar ingen roll hur gammal du är, du kan dö när som helst. Och om du har, eller om du dör i din synd, det är sent att vända om. Ingen av gudadyrkare kan arva Guds rike. Man måste födas på nytt. Det är därför Paulus sa att han, att det vi honom om inte han ska förkunna evangeliet. Varför förkunnar vi evangeliet? För att vi också tror. För att vi också har blivit andedöpta. För att vi också har blivit räddade och befriade. Och Jesus Kristus har räddat våra liv. Jag som står och talar till er idag, Jesus har befriat mig från onda andar, från syndens slaveri, rökning, sexuell omoral, drinkeri, droger och försäljning av droger, häckleri och falskhet och feghet och självcentreringen. Och varenda en som har tagit emot Herren Jesus Kristus, de har blivit befriade. Det finns så många vägar som leder till helvete, men det finns bara en väg som leder till himmelen. Och denna vägen är genom Jesus Kristus bara. Han sa: jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern förutom genom mig. Det sa Herren Jesus allra till honom i kapitel 14, vers 6 i Johannes evangeliet. När Herren träder fram och han säger: gå ut i hela världen och förkunna evangeliet. Vi predikar glada budskapet för dig, för att du inte ska gå förlorad. Inte för att du måste vända om, men om du vill bli räddad så måste du välja att vända om och låta dig döpas och låta dig bli en ny skapelse. För att du har en fallande natur, en natur som är syndig, och den kan inte göra något annat än att den låter dig slavas under lust och begär och synd. Men när du vänder om till Herren Jesus Kristus, du får ett nytt hjärta, ett nytt tankesätt, ett nytt liv. Du får ta emot Guds heliga ande. Och du blir en ny skapelse. Nu kommer du kunna ha i dig en andlig frukt. En vad för något? Andlig frukt. Och Bibeln talar om den andliga livet som man bär, andlig frukt. I samma kapitel som jag läste, en av dem, och det är Galatiabrevet 5. Den talar om den sanna friheten att vandra i Herren Jesus Kristus. Och den säger så här angående andens frukter. 5 och från 22. Kapitel 5, Galatiabrevet, jag läser från vers 22. Andens frukt däremot är kärlek, glädje, frid, tålamod, vänlighet och godhet, trohet, mildhet, självbehärskning. Detta är vad den andliga frukten är. Var är Kim någonstans? Kim! Tjena. Jag tror att du behöver visa honom till ståndet, för jag kan inte bli avbruten bara där. Kom. Här. Så, mina älskade.
Så när man talar om andlig frukten, mina älskade, det är på grund av att Jesus Kristus gör allting nytt. Han kan göra allting nytt i våra liv. Och den sanna kärleken som kommer från Gud, den gör allting nytt. För att Kristus Jesus älskar oss. Han älskar oss med en oföränderlig kärlek, en evig kärlek, en gränslös kärlek. En kärlek som kan förnya, hela, upprätta och befria. Det var Jesus har gjort på korset för att du ska kunna få detta livet. Och han sa det i Johannes 10:10. Men jag har kommit för att det ska få liv och liv överflöd. Liv i seger, och på grund av vad Jesus har gjort på korset. Han ger dig seger över dina begär och lust, över dina synder. Han ger dig seger över djävulen, över världen. Du får en mäktig seger genom den heliga ande. För det står i Bibeln, för de som har tagit emot Herren Jesus Kristus, att det som är i dem starkare än den som är i världen. Vem är det som är i världen? Det är djävulen. Herren sa, världen ligger under den ondas våld. Vem är det som härskar i världen? Satan och alla underordnar sig honom som inte har tagit emot Jesus Kristus. Alla som lever i synd och orättfärdighet, de är bundna av onda andar och de är djävulens barn. Och alla som vandrar i anden, står i Bibeln, och de lever i Herrens rättfärdighet som de fick som en gåva. För Kristi rättfärdighet har täckt dem när de har vänt om till Gud av hela sitt hjärta. Och de har fått frälsningen som en gåva. För det är någonting som man inte förtjänar, utan det får man genom nåd. På grund av att Jesus har sagt, det är fullbordat. Och han tog våra synder på korset för att befria oss och förlåta oss. De lever i seger. De lever i kärlek, frid och glädje. Guds kärlek är oändlig, evig, osjälvisk, ovillkorlig. Den kärleken från Jesus är det enda som kommer tillfredsställa din själ och mätta dig och fylla upp all tomhet som du har på insidan, min vän. Du kan bli ett Guds barn. Du kan bli räddad. Idag är frälsningens dag, står i skriften. Om ni hör Herrens röst, förhärda inte era hjärta. Han kan hela dig. Han kan läka alla dina sår, Jesus. Han kan ta bort ditt gamla och ditt förflutna som har tryckt ner dig och böjt din rygg. Han kan befria dig från depression och ångest och hat och bitterhet, självmordstankar och mardrömmar. Han kan befria dig från tryck av onda andar och från massa prestationer och från rädsla, från meningslöst liv. För oavsett vad du går efter här i världen, du måste tänka efter, min vän, på en sak. Jesus sa, vad hjälper det när en människa vinner hela världen och han förlorar sin själ? Vad hjälper det? Vad hjälper det dig när du har den partner du vill ha, det jobbet du vill ha, det platsen du vill sova, det status du har, och sen till och med din kropp kommer inte att ta med dig när du dör, utan du öppnar din ögon i hav av eld och svavel på grund av dina synder? Vad hjälper det dig? Du kan inte köpa din frälsningen, för priset är betalat genom Jesu dyrbara blod på korset. Du kommer aldrig kunna bli frälst eller räddad utan Herren Jesus Kristus. Och om du säger till mig, hur kommer det sig att de innan Jesus ankomst i mänsklig form, hur de som är innan blev räddade? De blev räddade och frälsta på grund av vad? Profetian. Vadå profetian? Alla profeterna i gamla testamentet, i judendom, vår gamla testament, och vi har nya testament också, gammalt förbund och nytt förbund. I gamla testamentet alla profeterna vittnade om vad? Om Herrens ankomst, om hans räddning. Det slakteri av offret de gjorde på altaret, den pekade på Jesus kors. Och hur hans kropp ska bli bruten på korset och hans blod ska rinna för oss. Och det finns över 333 profetier i gamla testamentet om Herren Jesus Kristus. Så de som lyssnade på profeterna och vad de profeterade, det räknades för dem rättfärdighet. På grund av att de trodde på det. Därför Jesus har räddat dem. Och de som var i Herrens ankomst på denna tiden, när han kom i människoform och lyssnade på det här, de blev räddade när de tog emot evangeliet, det glada budskap och glada nyheter att ni inte behöver bli dömda när ni tar emot Jesus Kristus, utan blir räddade, helgade, befriade, underordna er Gud och inte hamna i evigheten utan kommer in i himmelriket.
För Jesus Kristus skriver namnet på var och en som vänder om till honom i livets bok. Och idag, hur kan vi bli räddade? För det har ju skett, till och med historien vittnar om Jesu korsfästelse och hans död. Men vi tror längre än så, att Herren har krossat döden med sin uppståndelse. Det är därför vi är inte rädda. Du kan tycka vad du vill, gå efter dina känslor och din begär och din synd. Men när du ser elden, det är sent att vända om. När du dör i din synd och öppnar din ögon i hav av eld och svavel, ingen ångest kommer att ta dig därifrån, för att helvetet har en ingång men ingen utgång. Anledningen till att jag talar om det här för dig, det är att jag älskar dig. För jag har Jesus kärlek i mitt hjärta för dig, min vän. Även om du inte känner mig, jag älskar dig. För den kärleken som Jesus har utgjutit i våra hjärta, den är ovillkorlig. Vi älskar även våra fiender. Det jag vill att du ska ta emot, min älskade, det jag har själv tagit emot och alla kristna troende, Jesu efterföljare, tagit emot. Sanningen. Sanningen kan göra dig fri. Sanningen som finns i Bibeln. Hela skriften i Bibeln och lagen och profeterna vittnar om att Herren Jesus Kristus har namnet över alla andra namn. Och var och en som tror på honom ska få förlåtelse för sina synder. Du kan ta emot Guds kärlek, hans förlåtelse, nåd, barmhärtighet och få en relation och gemenskap med vår Gud. Inte en religion. Religionen kan inte rädda dig, men Jesus Kristus kan rädda dig. Ingen annan kan frälsa dig förutom Herren Jesus Kristus. Han är den enda sanna levande Gud som har skapat allt och alla, och han är den enda frälsare. Han kan rädda dig från din drogmissbruk. Han kan rädda dig från dina självmordstankar. Han kan befria dig helt och hållet. Du behöver inte plågas. Du behöver inte göra illa dig själv och skada dig själv. Du behöver inte göra så. Du behöver inte leva hela tiden och du har den här besatthet över att du kan inte göra något annat. Och du gör allt för att kunna. Du ska ta din den här dos eller den här knark för att du vet inte vad du ska ta vägen. Du plågas och du kanske till och med har försökt på alla möjliga sätt att bli fri, men du har inte blivit fri. Idag vill jag bara säga till dig, Jesus Kristus kan göra dig fri. Jesus Kristus kan hela dig. Det är inte sent att vända om. Det är inte sent. Det är det du behöver göra. Du behöver gråta av hela ditt hjärta och säga, Herren Jesus Kristus, var mig nådig. Befria mig. Jag vill bli fri. Rädda mitt liv. Och han kommer göra det. För han älskar dig. Han älskar dig. Jag har själv haft en våg hemma där jag har vägt knark och sålt. Jag var helt beroende. Jag tog från morgonen till kvällen. Jag kunde inte rädda mig själv eller befria mig själv. Verka från droger, eller att röka cigaretter, att dricka alkohol, snusa, att sluta, jag kunde inte sluta hata. Jag hade ilska, jag hade uppror emot Gud, klagomål mot Gud. Jag hatade allt och allt var mörkt. Jag trodde aldrig att det fanns en chans. Men jag satt på mina knä och grät. Och jag sa, Gud, jag ber dig, jag vill vända om. Hjälp mig. Hjälp mig, förlåt mig alla mina synder. Uppenbara dig för mig. Du uppenbarar, säger Jesus, för mig. Jag blir fri. Han befriade mig helt och hållet. Jag blev en ny skapelse. Jag blev fri från alla sår som förtärade mitt liv. Han läkte alla mina sår. Han befriade mig från alla onda andar, all besatthet. Jag blev en ny skapelse. Bibeln säger i kapitel 1, vers 12 i Johannes evangeliet. Men åt alla som tog emot honom, han gav dem rätten att bli Guds barn. Var och en som tar emot Jesus kan bli ett Guds barn. För Herren älskar dig oavsett vem än du är. Han kan befria dig. Han kan rädda dig. Det som är omöjligt för oss, det är möjligt för vår Gud. Och för att du och jag skulle kunna få det här som en gåva, så betalade han priset på korset för våra synder. Så alla som säger till dig att Jesus blev inte korsfäst, de är falska. Alla som säger till dig att det inte är fullbordat på korset, det är inte sant, det är fullbordat. Det är fullbordat. Vår Gud bevisar sin kärlek för oss, står i Bibeln 5:8 i Romarbrevet. Medan vi ännu är syndare, Jesus dog för oss. Priset är betalat. Du behöver bara öppna ditt hjärta och ta emot Jesus, och han befriar dig. Han räddar dig. Du behöver inte tänka hur. Han gör det. Det enda du behöver göra är att ropa till Jesus. Och han befriar dig. Han ger dig ett nytt hjärta, ett nytt liv. Han kan sudda bort ditt förflutna liv med all det plågeri och allt du har varit med om. Allt som du har blivit antastad eller slagen eller plågat. Den här fruktansvärda tillväxten.
uppväxt du har haft. Jesus kan rädda dig från den. Han kan bli en pappa till dig. Han kan bli din trogna vän för livet, för han sviker aldrig. Vår Gud är ett trofast Gud. Amen. Amen. Det är den andra namn för henne, liksom, det var bara liksom kul. Jag har inga ord för det. Stäng bara dina ögon och säg bara efter. Stäng bara dina ögon och säg bara efter. Säg bara Jesus Kristus. Jesus Kristus. Jag kan inte befria mig själv. Men jag ber dig. Befria mig. Befria mig. Hjälp mig. Hjälp mig. Att öppna mitt hjärta för dig. Att öppna mitt hjärta för dig. Hjälp mig att tro på dig. Hjälp mig att tro på dig. Hjälp mig att ta emot. Hjälp mig att ta emot din helande. Din helande. Din kärlek. Din kärlek. Och befrielse. Och befrielse. Hjälp mig. Hjälp mig. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Amen. Stäng dina ögon. Vad heter du? Runa. Runa. Jag ber i Jesu namn som är över alla andra namn. För Runa, för hennes ande, själ och kropp. Guds heliga ande, kom över henne. Kom och befria henne. Kom och läk hennes sår. Kom Herre, kom och gör allting nytt. Kom och lös henne från självömka och självfördömelse. Kom och befria henne från varenda tagg och klagomål. Och varenda onda andar som har bundit henne. Varenda en av er, jag säger till er. Backa, gå ut ur henne. Jag befaller er i namnet Jesus Kristus. Att ni lämnar hennes ande för kropp. I Jesu namn. Tack för liksom dina ord. Mycket så mycket henne. Jag vet hur mycket allting betyder. Alltså allting sa ständigt exakt på mig. Hon har krigat. Vänta, kom. Säg det här inne. Vad sa du där? Allting du sa här stämde in på mig. Det var därför jag behövde stanna. Det är Guds ande. Det är Guds ande. Han vet vem du är. Han älskar dig. Har du Bibel hemma? Jag har det faktiskt. Har du det? Ja. Läs den. Om du inte har, jag har en extra jag kan ge dig. Kom till Klara kyrka. Där ser du den. Borde jag gå dit? Borde jag komma dit? Det finns 45 bön varje dag. Sen gudstjänst på söndag. Okej. Förstår du? Jesus älskar dig och honom och varje en som ni är. Han älskar oss med våra brister och fel. Så när vi kommer med våra brister och fel och våra synder, han räddar oss, han befriar oss. Vi kan inte fixa till det. Men många tror att de måste fixa till det för att det, det går inte. Tack för dina fina ord. Vad jag just gjort för henne, jag har inga ord för liksom. För att jag har inte varit religiös och sådär, men sen fick jag den här lappen av en coincidence av honom. Och sen så sa du ord och jag bara, vänta lite, jag måste nu komma och säga. Och allting sa bara ständigt, så jag bara började gråta och bara såhär. Vad var det som hände? You made my year for me. För att jag har hört andra prata om Gud, men du pratar om Gud på ett helt annat sätt som touchade mitt hjärta. Tack för det. Tack. Herren älskar, han är god Gud. Han är inte vår omständighet. Omständighet har alltid blivit på grund av våra fel, var på grund av att vi sätter tillit på andra som sviker. Men det är inte sent att vända om till honom och hans godhet. Han älskar dig. Han kommer göra allting. Vi bara öppna dig för sig. Okej, tack. Det ska jag göra. Tack så jättemycket. Tack för det. Bara tack för det jag gjort. Tack så jättemycket. Jag har ingen ord för liksom. Har du en till? Jag kan få. Jag har tappat min. Ja. Gud välsignar dig. Gud välsignar dig. Jag välsignar er också. Och försök. Ja, jag vet. Kostar man inte korset? Jag har inte. Silverkedjan. Ja, ja. I'm gonna go get a plats. Ja, jag fixar den nu. Jag tar på dig. Tack så jättemycket för att du är fin. Du är bäst. Gud välsignar dig. That makes sense. Det här kommer på utbildning. Nej, jag skojar. Vi filmade till kristen.
kanal egentligen. Men jag vill bara säga till er en sak, mina vänner. Att det här livet som ni lever ut till, eller fullt ut till, det är meningslöst. Samma öde drabbar oss båda, det är döden, det är ett pågeri. Jag kanske säger till dig nu, är du rätt från döden? Nej. Är du inte? Om du skulle vara på ett plan nu, och den skulle skaka ihjäl sig, och den håller på att störta, vad skulle du ha sagt? Han är glad jag blev det. Ja? Men jag går inte runt. Skulle du skrika tjejens namn som du höll på med sen innan? Eller skulle du skrika efter en gud? Oj, jag tror att det inte är förlåtet. Nej, men jag vill bara säga till dig en sak, min vän. Det är att det finns en mening med varför just du lever, förstår du? Mm-hmm. Liksom, smärtan som människan upplever just i det här livet, det är en grej som ärrar en människa från synden, helt enkelt, förstår du? Så du kan inte lägga ditt liv på människor, för människan kan svika dig. För att människan är lika brusten så som du är, förstår du? Det behöver en läkning inombords, jag vill med. Så som missbruket som jag levde och jag ropade till. Jag lovar dig, om du tar emot hans kärlek, oj, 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 tappar jag flaskan. Om du tar emot hans kärlek, den kommer att möta er här. Den kommer att fylla allt du vet i honom. Det är sant. Är det jättemycket? Det är inte bedömning av benen som man simmar med. Man kommer bort till verkligheten om man säger så. Eller hur? Så det är ju det liksom, för man försöker dricka bort sina problem också, jag hänger med. Men jag tror mig, det där kommer inte ge dig någon nytta alls. För just det där som jag upplevde själv, det fick mig att kunna också komma närmare det där på något sätt. Det har kunnat drabba mig på en helt annan nivå, förstår du? Och det gav mig ingen frihet eller frid eller trygg eller säkerhet alls. Jag fann min tröst när jag var dålig. Nadir, var kommer ni från? Iran, Kurdistan. Ah, du är kurdistan Sorani? Ja. Särskilt Tito, Stevani? Stevani. Men själv, Tatori, får vi? Nej, det kan vara några. Får man ge dem en sån här om det är okej för dig? Ja, absolut. Ingen fara. Här igen. Här, jag vet inte att det ska bråka. Det får vara sig då. Tack så mycket. Kan du... Jag måste väl det betona här. Jag tror inte på Jesus eller Mohammed. Där det ska. Jag tror på Gud, that's it. Jag vet inte. Förut var så här och det var kristna. Innan de körde in med sina, den här som går på fiskar de gör. Och det finns i mitt hjärta, är vi kristna när de går in. Vego, merci. Det är inte så bra. Vänta, har vi svenska? Vi får oss som en homo. Tack. Han är död för depression. För 2000 år sedan han dog för depression. Han dog för depression. Vet du varför man spikade hans fötter? Man spikade hans fötter och händer. Man spikade hans fötter för att vi skulle börja gå på välsignelse. Välsignelse, förstår du? Man spikade hans händer för att vi skulle ta emot välsignelse, förstår du? Innan vi kunde inte ta emot. Så Johannes 14:6 säger, jag är sanningen vägen med livet. Han är sanningen vägen med livet. Nej, men gud, vad ska du göra med på film? Vi har en YouTube-kanal som heter Guds sanning. Aha, ja. Är det okej att ni inte tar med mig? För att jag är inte gravid egentligen. Vi gör en grej för skolan. Ja, men vi behöver inte fortsätta filma. Ja, det var när jag valde att själv öppna mig för Gud liksom. För jag tänkte, jag kan inte komma bort därifrån liksom. Det finns egentligen en Gud liksom. Man kollar runt på skapelsen och allt. Ja. Vet, liksom, till och med de största antisterna har själv kollat på rymden och de bara, rymden finns dit att skapa. Till och med, jag tror, en av, jag vet, Einstein sa så, han bara, de tror att rymden kommer ut av sig själv. Den här människan lever i total vårdskap alltså, helt ärligt. För att jag såg runt omkring, jag bara,
Det här är skapat 100%. Det finns en Gud. Det måste finnas en relation med honom. Så när jag valde att öppna mig till Gud, det var då han bemötte mig. Det som kändes inifrån, från att jag var en lik. För att vi är döda i våra överträdelser, det står i Bibeln också. Han satte det till liv igen. Och därför i Bibeln det står att de som är verkligen till Jesus. Han hade sagt samma sak. De hade inte troende, hade inte relation med Jesus. Och så sen så hade de bett att han skulle uppenbara sig på något sätt. Och han hade svarat dem. Och nu var de troende och nu var de ute och vittnade om det på YouTube. Så då var det så här, ja, han är på riktigt till slut. Alltså inte första gången, det var det så här, de pratade om honom. Och då så kan man ha en relation med Jesus. Är det någon av er som har gått konfirmationsläger? Nej. Ja, jag hade gått på konfirmationsläger. Och jag tror inte att det var knappt någon som hade kommit till tro då. Så att jag hade en bibel hemma, den låg hemma och samlade damm. Och så nu bara var jag nere på mina knän och bad. Visade. Då gick det 24 timmar och jag satt på min säng. Och han uppenbarade på ett andligt sätt att han har dött på korset. Att han har offrat sig för hela världens synd. Jag ser Herren Jesus och han ger mig en mening att Gud är kärlek. Och jag hade inte läst det i Bibeln, men det står där. Det står att Gud är kärlek och att han bevisar den genom att Jesus dog på korset medan vi ännu var syndare. Alltså Gud själv tog mänsklig gestalt och kom och offrade sig för våra synder. Känner ni till synd? Är det någonting du känner igen dig uttrycket? Ja. Ja. Vad är det för något? Jag vet inte. Ja. Alltså jag är inte jättekunnig om det. Nej. Nej, det är ju det. Det är inte så ofta man faktiskt kommer över någon som pratar om det överhuvudtaget. Utan jag vet faktiskt här att det var en, innan jag blev frälst, som var ute och predikade just här. Som gav mig liksom ett sånt traktat där det stod liksom, Hellaway, liksom någonting om helvetet. Då gick jag hem och frågade min mamma då och sa liksom, finns här liksom, varför tror vi inte på det? Och då gav hon mig svaret att, nej men jag vet inte. Och så sen fortsatte jag bara liksom leva vidare. Men, sen när jag fick relationen med Herren, med Jesus, då har ju han börjat uppenbara i sitt ord, Bibeln, och börjat uppenbara sig om sanningen, alltså människan, vad vi är, alltså vi är skapade, och att människan föll ifrån Gud. Alltså från början var ju relation med Gud, men man syndade mot Gud. Alltså man gjorde uppror, man valde att gå emot Guds vilja. Man tog emot en lögn, att man skulle bli som Gud, när man åt utav trädet med kunskap om gott och ont. Fast Gud hade varnat och sagt att man skulle döda en död om man äter den frukten. Och den här lögnen, den är ju den som människan är kvar i idag. Att man tror att man själv är Gud. Att man kan gå runt och göra som man vill. Att man kan fortsätta synda mot Gud. Alltså hat, avund, bitterhet, svartsjuka, lögner, drinkeri. Listan fortsätter. Men Gud är kärlek. Och han vill att man ska komma in i gemenskapen med honom. Men så länge som man väljer att bli kvar i synden. Alltså gå sin egen väg. Och fortsätta synda. Då säger Bibeln att den vägen är en bred väg som i slutändan leder till fördärv. Så helvetet är en plats som finns på riktigt. Men att Guds gåva är evigt liv i vår Herre Jesus Kristus. Alltså Gud älskar oss så mycket så att han själv valde att ta mänsklig gestalt och komma och offra sig, låta sig bli uppspikad. Han tog straffet som vi egentligen förtjänar. Och uppstod sen på tredje dagen när han lidit döden. Så nu kan vi få någonting som kallas för nåd. Alltså någonting vi är oförtjänta av. Alla människor är förtjänta av att gå förlorade. Men Jesus har offrat sig. Så att om vi kommer till honom och ber om förlåtelse för vår synd. Så kan han förlåta oss. För han har tagit straffet. Han vill förlåta. Men han kommer inte tvinga. Utan han lämnar det till oss att söka honom. Och när vi kommer till honom nu, vi ber om förlåtelse för vår synd. Vi ber att han ska komma in i vårt hjärta. Vi låter oss döpas i Faderns, Sonens och den helige ande. Och tar emot Guds helige ande. Då kan vi vandra i gemenskap med Gud. Och det var det här jag fick för 3 år sedan. Då började liksom relationen. Sen har det hänt jättemycket andra saker. Men det är det här som har blivit född på nytt. Och Bibeln säger så här att du måste, om du ska komma in i Guds rike.
vilket startar här. Det är inte som många pratar om att himlen är. Jag vill inte vara med på det. Vi får inte vara här om lite. Jag vill bara säga, jag är konfirmerad nu. Jag vet, men ni kan inte filma mig. Jag har fått med Jesus Kristus. Jag vet inte. Jag vill vara med på det. Ja, jag blir. Ja, men jag ber sig för att ge mig mat. Jag säger så här, ge mig så mycket cash. Ni kanske får mig hjälp. Ja, men ge oss cash. Kanske kan du ge dig liv och kärlek och frid och glädje. Men jag har redan sagt det. Va? Det hjälper inte. Det hjälper inte. Vad får jag från dig? Jo, ger man dig kärlek och förlåt. Men det har jag redan. Hur har du det? Kärlek har jag redan. Jag har redan en kärlek. Här har jag min pojk. Jag ska vara din teknista. Är du homofob? Jag är inte homofob. Nej, men du skrattar till min pojk. Jag är inte homofob. Men jag har det här livet. Du har det. Har du det? Ja, det har jag. Vet du vad är den nya moderna kyrkan för? Mitt råd är till er att ni vänder om från era synder. Och låt Jesus rädda er och fria er när ni går förlorade. Det är det för er skull. Men du är homofob. Alltså. Ni är inte homofob, okay. Vi är synderfob. Du skrattade åt oss när vi sa att vi var homofob. Ni är Jesufob. Och du är homofob. Ni är inte Jesufob, jag är konfirmerad. Och det är, vad hjälper det när du inte öppnar ditt hjärta? Men då är du också kristofob. Ja. Nej. Jo. Jag älskar Jesus, han har redan mitt liv. Vad har du tänkt på den gyllene regeln? Man ska behandla andra som man själv vill behandla. Man skrattar inte åt oss som en gay då. Nej, ska jag skratta dem då? Lyssna, men nej, men lyssna på mig. Du skapade Adam och Eva, inte Adam och Erik. Här, kolla här. Snälla rara du. Sluta skoja med mig här. De ska så skoja. Förstår ni, man ser att det inte är sant. Förstår ni, ni kan inte ens spela. Men tänk om jag hade varit. Vad står det här? Det här är Jesu ord som han talar genom aposteln här. Vet ni inte att orättfärdiga inte ska få ärva Guds rike? Bedra inte er själva varken sexuellt och moraliska eller avgudadyrkare, varken äktenskapsbrytare eller de som utövar vad? Homosexualitet? Eller de som låter sig utnyttjas för sådant? Vad händer med de här? Varken tjuvar, giriga, drinkare, förtalare eller utsugare ska ärva Guds rike? Ja. Förstår du vad som här? Sådant har några av er varit. Men ni har tvättats rena, ni har blivit helgade, ni har förklarats rättfärdiga i Herren Jesu Kristi namn och i vår Guds ande. Ja, oh, exakt. Det är exakt det jag säger. Vad är det du säger? Har du läst hela Bibeln? Nej, exakt. Hur lång tid tog det? Det har jag. Jag har läst den flera gånger. Men hur lång tid? Jag vet inte, men jag har läst den över 30 Bibeln. Gånger. Ja, men på hur lång tid? Alltså, tog det en vecka eller tog det en dag? Jag har läst den kanske upp, man kan säga upp ungefär till 40 gånger på, vad är det, på kanske lite över 12 år. Ja, men alltså... Vadå, så är det tagit 12 år eller 40 gånger? Tiden. Nej, men jag har inte tagit liksom så här, liksom, suttit och räknat tider och sådär. Guds ord är liv och ande. När vi läser Guds ord så fylls vi av Guds ord och ande när vi ber till Herren. Förstår ni? Det är så det är. Så det handlar inte om tid, det handlar om att man har en relation till Gud. Men det menar jag. Vet du vad Jesus sa i Bibeln? Vad hjälper en människa om han vinner hela världen men förlorar sin själ? Ja, tänk på det. Exakt, ja. Så. Kör då. Det är jävla, kör vi gädda. Ska ni lägga ut den på Youtube? Det är inte alla som vet om att du kan få en relation med Gud. Kan man få det? Du kan få en relation med Gud. Jag fick den för 3 år sedan. Innan dess så hade jag inte relation med Gud. Utan jag började titta på YouTube-klipp där människor berättar om att de hade bett Jesus att uppenbara att han är sann. Och han hade uppenbarat sig på olika sätt för dem. De hade fått en bekräftelse på att han är på riktigt. Och nu var de ute på YouTube och vittnade om att få relation med Gud. Så när jag hade lyssnat på tillräckligt många sådana här klipp, då gjorde jag samma sak. Jag gick ner på mina knän och jag bara ropade ut. Ja, men Jesus, jag tror att du är här. Snälla, uppenbara dig. Jag är beredd att gå halva vägen. Och då menar jag liksom, du får uppenbara dig för mig. Jag behöver att du bekräftar att du är sann.
fick du bekräftelse då? Dagen efter. Hur då? När jag satt på min säng. Sätt, vad var det som hände? Satt jag på min säng. Och han uppenbarade. Hur då? Hur på ett andligt du? Sätt så visade han mig att han har dött på korset. Har du betalt för det? Nej, vi har inte betalt för det. Vi betalar istället. Nej, men hallå, vänta. Nej, vi betalar. Fick du bara en bild i huvudet? Men inte dig. Fick du en bild i huvudet? Alltså det skedde på ett andligt sätt. Han visade mig. Det var som att det var rakt framför mig när han visade. Ja. Sen så visade Jesus sig så jag såg han. Och han gav mig en mening att Gud är kärlek. Var träffade du Jesus? Var jag träffade han? Ja. Gud är överallt. Men jag var hemma i mitt rum när jag bad. Och han visade sig. Men jag fattar inte vad som hände. Vadå? Alltså hur du såg han. Nej, men på ett andligt sätt. Alltså han visade sig på ett sätt så jag såg han. Om du tänker att Gud är obegränsad. Det är svårt för mig att tala om någonting som är andligt när vi är köttsliga. Men han visade sig på ett sätt så jag kunde se att han är på riktigt. Men det var det här de hade vittnat om. De hade vittnat om samma sak. Att de ville få en bekräftelse. De hade fått det. Och nu hade de blivit följare till Jesus. Jag gjorde samma sak. Han bekräftade att han är sann. Och nu följer jag honom och är ute och vittnar för er. Det är därför jag tar till söndag. Jag åker till Okej. Okay. Men Jesus älskar dig. Så hörni, nästa vecka, då är det ju påsk. Känner ni till vad påsk, varför det firas? Ja. Ja, varför? Jesus precis, han led långfredagen och så sen så uppstod han på söndag. Så Jesus är inte i någon grav. Han kom för en speciell anledning. Vilken anledning kom han för? Det vet jag inte. Känner du till? Känner du till? Han kom för att ta hela världens synd på sig. Ja, det är min grav. Han kom för att ta det straff som egentligen alla människor förtjänar. För Bibeln berättar att alla har syndat. Varenda en här har syndat. Jag har inte gjort det. Har du ljugit någon gång? Nej. Inte ens en vit lögn? Nej. För det finns inga vita lögner. Nej, men alltså jag har aldrig gjort det. Inte? Nej. Har du varit bitter någon gång? Nej. Avundsjuk? Nej. Svartsjuk? Nej, jag tror hatat någon? Nej, verkligen inte. Missbrukat Guds namn? Verkligen inte. Okej. Okay. Skulle aldrig. Jag tror att det är massa lögner här som bara... Det tror inte jag. Eller jag vet att det inte är det. Oavsett. Bibeln berättar att alla har synd. Och alla behöver få förlåtelse för sin synd. Om man ska kunna komma in i himmelriket. Om man ska kunna få relation. Hörrni, om man ska kunna få relation med Gud. Då behöver man få förlåtelse för sin synd. Och det här hade varit omöjligt. Om det inte var så att Jesus hade offrat sig på korset. Är han i bulten? Fattar du? Han står i bulten. Han är rött, han som bredde mig. Nej, du kan ta dem tillbaka för att han inte är rött. Jesus, kom in i ditt hjärta. Och du kan ju till exempel säga jag vill ha förlåtelse för min synd. Och säga Jesus, kom in i mitt hjärta, jag vill följa dig. Jag vill överlåta mitt liv till dig. Det här är ett exempel på någonting som man kan säga till Gud. Och om man är ärlig, om man säger det på riktigt, då vill han förlåta dig din synd. Så det här är viktigt att Jesus kommer aldrig tvinga dig. Gud kommer inte tvinga någon. Men han vill att varje människa ska bli räddad. Okej. Och det här är ingenting som man bara kan tänka ut. Hur ska det här gå till? Utan man ber i tro och han... kommer se den som söker honom med ärligt hjärta. För han älskar er. Han uppenbar det när han offrade sig på korset. Ja, ska man kunna få en sån där då? Absolut. Vill du ha en bibel också? Nej, det är inte. Jag kan få en sån här. Vad heter du? Theo. Ja. Vad tänker du om det här? Jag tycker det låter bra. Man ska hålla på med sånt här. Ja. Men vad tänker du om det här med att du kan få en relation? Jag kan inte mycket sånt, men det låter troligt här. Testa någon gång. Ja, precis. Och Theo, då har du på baksidan på den där. Där har du, om du vill liksom ha hjälp med vad du ska be eller liksom hur du ska prata med Gud. Då kan du använda den där. Annars kan du bara säga så här. Gud, om du är på riktigt. Jag vet inte hur jag ska hitta dig. Jag vet inte hur jag ska få relation med dig. Ja. Uppenbara det för mig. Och han kommer hjälpa dig. Han kommer uppenbara för alla som söker honom med ett ärligt hjärta. Ja. Och vet du vad?
I slutändan, det spelar ingen roll vad en kompis eller ens familj gör. I slutändan, det som spelar roll, det är om du har en relation med Gud, inte om någon annan har det. Ja. Va? Ja, men kan jag få be för er? Ja. Vad heter ni? Molly. Molly? Selma. Selma? Frida. Frida? Emma. Emma? Linnea. Felix. Okej. Kim heter jag. Herre Jesus, jag bara tackar dig för de här underbara ungdomarna, herre, som du har lett hit, herre. Det finns inga tillfälligheter att de står här. Herre, jag ber att du ska komma med din heliga ande, att du ska uppfylla den här platsen med din kärlek, att du ska överbevisa om sanningen, att du ska uppenbara att det finns en sann levande relation med vår Gud att få för den som ödmjukar sig och söker dig i sanningen. För du är sanningen och du vill uppenbara dig för vem än som söker dig och vill ha relationen med dig. I Jesu namn. Amen. Och det, tack för att ni stannar. Ja, tack så mycket. Och om ni vill titta så finns det Guds sanning heter den där kanalen som vi filmar för. Så den är på YouTube. Så det är bara att kika. Och om ni har frågor någon gång, så vi brukar vara ute här och evangelisera, så du bara komma fram och fråga. För vi har gratis biblar som vi delar ut till den som vill ha. Är det säkert att någon... Ja, de här skulle kunna ta. Ja. Och där i början hittar du vittnesbörden. Alltså du hittar folk som berättar om relationen med Gud. Är det någon mer som vill ha? Nej, det är bra. Är du säker? Jag är säker. Okej. Tack för att ni stannade. Ha det så bra. Okej. Gud välsigne. Men lite. Halle. Det gjorde inte jag heller för Jesus. Så ropade jag ut efter Jesus. Jag uppväxte i en kristen familj. Okay. Ja, men jag själv är inte troende. Jag har inte sett det på samma sätt som resten av familjen gör. Det är fortfarande religionsspelar på en del av vårt samhälle. En viktig del av samhället har alltid varit det. Det som fick oss bygga samhället från början. Men själv... Jag ser inte vitsen. För det där är lite jag pratade med några andra innan. Att så länge vi inte har blivit födda på nytt, så länge vi inte har tagit emot Jesus, då är det bara alltså, kunskap som är här uppe, det man kan läsa om i Bibeln. Att det viktiga är ju att vi kommer till Gud som är... Va? Men syns här, det är bara så skattelivet, du kan ha livet, du kan leka liv. Förstår du? Oavsett vad du gör i det här livet, oavsett hur mycket du kommer åstadkomma, samma öde drabbar oss båda, vad är det? Vi alla ska dö. Kommer alla dö inte, eller hur? Alla kommer dö inte. Ja, perfekt. Men härligt är, var kommer vi hamna efter döden? Vart ifrån kommer vi ifrån? Vad gör vi här och vart kommer vi att gå? Jannah eller Jahannam. Okej. Jag kan säga till er en sak också, för att inte slösa bort så mycket av mitt liv. Jag själv levde i missbruk, utav droger, alkohol. Jag levde själv i mörkret, fast jag var blind. Jag visste inte vart jag skulle gå. Jag visste inte vad livet går ut på egentligen. Oavsett hur mycket jag har i den ena handen och i den andra, den försvann för mig lika snabbt. Men en grej jag inte kan göra, vet du vad det var? Jag kunde inte gå tillbaka till gårdagen. Så som hur roligt jag hade det igår, jag kommer aldrig kunna gå tillbaka till gårdagen. Det är det som har varit igår. Men en grej jag inte kommer kunna köpa, det är tiden. Hänger du med? Till och med en av de rikaste människor vi har sagt, de bara, det är en grej som inte vi kan köpa, de bara, vad? It's time. Förstår du, det rinner ut. Hänger du med? Så oavsett hur rik eller fattig du är, samma öde drabbar er båda, du dödar. För att jag själv i mina mest svåraste tider som jag gick igenom, jag tillfredsställde inte mig genom att jag ska säga, vänta, jag ska gå ut och dricka på en fredag. Eller jag ska gå och möta den här bruden, eller jag ska göra det här. Eller jag ska göra så här för min familj. Många de kan bedöva sitt samvete och säga, ja, men jag ska gå och göra det här för min familj istället. Låt dem bli glada istället, förstår du? Liksom att jag gör det för någon annan. Ser du mina gärningar? För det där, det ger mig ingen nytta alls. Det är fortfarande tom rum och bort, så ska vi göra det. Jag kunde inte bli fri från droger själv. Förrän jag själv ropade till Gud när jag var ensam. Jag sa, Gud, om du kan verkligen bli fri av mig från allt jag går igenom. Jag kan inte bli fri från... Alltså, jag kan inte ta mig själv och bli nykter. Jag kunde inte. Omöjligt. Förrän jag ropade till Gud själv. Han uppenbarade sig. Det var Kristus Jesus själv. Han befriade mig från allt bundet jag gick igenom, drogmissbruket, alkohol och allt.
det kändes som att jag kom ut från graven här när han bemötte mig. Jag ropade med honom till mina tårar. Jag bekände mina synder ifrån honom och allt vad jag gått igenom. När han mötte mig på plats, han satte liv i mig. Han satte spår i mig. Det som har dött, han satte det till liv igen inombords. Jag blev fri och jag fick av mig en sanning, en glädje, en kärlek, en frid, en tröst, en trygghet. En säkerhet som jag inte ska beskriva. När han mötte mig, han visade mig att det han gjorde på korset, det var ingen symbol. Utan att det var verkligen att han dog i mitt och ditt ställe så att vi ska ha liv genom honom. Klä oss i hans rättfärdighet, inte utav oss själva, förstår du? För jag säger så här, den personen som är bredvid dig, visst? För jag säger så här, kan du leva för dina nära och kära? Eller hur? Kan du ge ditt liv för dina nära och kära? Du kan inte. Skulle din nära och kära, skulle din kanske din partner som du kanske är med, jag vet inte vem du är, skulle den personen kunna ställa sig i din position med dina bekymmer som du har, dina egna bekymmer. Så med andra ord, det är bara Gud som vet ditt hjärta. Förstår du? Och grejen är, människorna, hur mycket omsorg de har om den här kroppen, de kommer ändå lämna den. Oavsett hur mycket pengar de spenderar på sin kropp, oavsett vilken gött de fixar, oavsett hur de fixar näsan och allt det här, de kommer ändå att lämna kroppen. Förstår du? Du vet inte om det här drabbar om en vecka, om en månad, du ser själv. En av de största i Stockholm, själv rapparna eller någonting, som är bort. Vad skönt om deras liv, vart är den idag? Vart är deras pengar? Har de räddat dem? Snackar man ens, nämner man ens hans namn när man snackar om honom? Jo, kanske det. Men inte lika mycket som han var här. Du vet vem jag snackar om, eller hur? Va? Exakt. Grejen jag ropade till Gud, det var då han gav mig min samma identitet och min mening. Det han gjorde på korset, det var verkligen att vi skulle ha liv genom honom. I Bibeln det står att du behöver bli född på nytt, för att kunna se Guds rike. Det är därför inte vi kallar oss just för kristna religiositet, att vi går till församling. Nej, vi tror på att det är Gud själv som kommer att omvända oss inifrån när vi ropar till honom, förstår du? Det är därför friheten jag känner i honom, för han är obegränsad. Vi människor här på jorden är begränsade. Han öppnar begränsningen på oss så att vi kan ta emot hans kärlek och frid och glädje. Men förrän du öppnar ditt hjärta för honom, när du väljer att öppna den här vägen för honom. För det är onormalt, för när han var på korset han sa det är fullbordat. Och sen han återuppstod på den tredje dagen. Förstår du? Men du accepterar honom som din frälsare och som din hjärta. Han leder dig. Han ger dig en mening, en sann identitet, en kärlek, en frid och en frihet. Jag kan ge en vittnesbörd av en som berättade. Hon hade gått igenom så mycket hemska saker genom sitt liv. När hon blev frälst, då uppenbarade Jesus att han hade varit med henne varenda gång. Hela tiden i de här sakerna. Det var bara att hon kunde inte förstå på vilket sätt han var med. Så bara för att du upplevde att han inte var där, så var han där. Du sa att du pratade om synd. Så att man måste alltså ha gjort fel för att förtjäna att gå igenom skiten. Nej, alltså synden är ju någonting som har drabbat världen. Varenda människa har syndat. Men varför ska jag ta skit för att någon annan inte har gjort rätt? Vadå? Men du har också syndat. Det är det som är viktigt att förstå. Att du behöver bli förlåten din synd. Så att Jesus kan komma in och börja hela dig. För han älskar dig och han kan läka alla de här såren i dig. Så du säger att om jag går med i kyrkan kommer mina lungor magiskt fixas så jag kommer att överleva? Alltså det finns ju många som vet. Det är flerdelat det där. För att Jesus kan läka alltså dina lungor. Han skulle kunna, men framförallt de själsliga såren. Men det handlar inte bara om att gå till kyrkan. Det handlar om att du tar emot relationen med Gud som är obegränsad. Så jag ska alltså ta emot relation till någon som inte fanns och hjälpte mig när jag behövde honom. Och sen hoppas på att han ska hjälpa mig nu. Men han har varit med på olika sätt. Han tillåter inte vad som helst att ske i ditt liv. Utan djävulen kan inte göra vad som helst. Men så länge som människan lever i synd, ja, då kommer det också ske konsekvenser av att man inte kommer till Jesus. Så anledningen till att jag troligtvis kommer dö inom 10 år är för att jag inte tror på Jesus. Alltså, synden innebär ju att alla kommer dö nu. Alla kommer lämna kroppen. Så även fast du säger att om 10 år, jag kanske dör imorgon. Men det är oväsentligt, för att
din själ och ande kommer att leva i, alltså existera i evighet. Det står i Bibeln, han bodde i det ogudaktiga stället. I syndare stället, förstår du? För det är synden som avskiljer oss från Gud. Det är därför vi möter döden, förstår du? När han dog i våra ställen, det är för att vi ska ärva rättfärdighet och liv genom honom. Han ger dig sanna mening, din identitet, vad du egentligen är skapad för. För han är obegränsad själv. Kan vi komma överens om så? Är Gud allsmäktig? Ja, eller hur? Är Gud obegränsad? Är Gud obegränsad? Jag vet inte. Är människan begränsad? Är människan kommer möta döden? Och grejen är, jag själv som levde i missbruk. Jag missbrukade droger och drack alkohol och allt det som gick igenom. Det där gav mig inte resulterade något, oavsett hur mycket jag gjorde det. Oavsett vilken fredag jag sparade fram, alltså framöver till mig. Oavsett vad jag gjorde, jag kunde aldrig gå tillbaka till det som hände igår. Det resulterade noll för mig. Jag greppade tag i vinden hela tiden. Förrän jag var ensam och gick ner på mina bara knä och jag ropade till Gud. Jag bad Gud, om du verkligen finns. Om du verkligen finns för mig. Och jag är skapad i mig. Förstår du vad jag är skapad? Jag sa så här, du kan befria mig från all bundet som jag går igenom. All slaveri som jag har handskats. Jag ber dig befria mig. Jag orkar inte till mig. Jag orkar inte leva. Kristus Jesus var gjorde på korset innan han
innan anden överlämnades, när han dog som människa, han sa det är fullbordat. Han återuppstod på den tredje dagen, är du med? Han visade sig också för sina lärjungar, är du med? När det hände så, det var fullbordat att människan kan komma ifrån honom. Det jag bekände i mina synder inför honom, jag tog emot honom i mitt liv. Det kändes som att himmels grindar öppnades. Jag fick förlåtelse, glädje, kärlek, frihet, säkerhet, trygghet, tröst. Jag fick en riktig glädje i mitt liv som jag inte svann runt omkring bankvården eller missbruket av varje. Är du med? Men jag kan göra så här med för mina vänner. Jag vill inte lösa bort mycket mer av ett tid. Jag vill inte göra det. Jag vet inte vad det är. Men jag vill säga så här. Vi har speciella biblar vi delar ut. De här biblarna som vi delar ut, så som jag vittnar till er om mitt liv. De här bladen i biblarna, olika människor som har varit med MC. De har varit kriminella civilar och allt. De vittnar själv om sina liv och de har gått igenom. De skriver ner det här. De skriver ner hur Gud har bemött dem att förvandla deras liv helt och hållet, så som jag beskriver. De här vi delar ut precis som en gåva. De är speciella. Skulle vi kunna dela ut det här som en gåva till dig? Ja. Går det bra? Ja. Ärligt talat. Ja. Okej, kom. Kolla, kolla, Wasim. Vad går livet ut på?
Nej! Nej! Det är ingen fara, vi kan ta bort den. Vi kan prata med oss. Vi kan få mina vänner, vi tackar herren för den här evangelisationen och vi uppmanar er att prenumerera på kanalen, att ni sätter en tumme där på notifikationsknappen så att ni får upp de senaste klippen. Ge en like, men sen där framförallt, sprid klippen. Sprid dem så att fler får höra. Guds ord kan ta emot, vända om och komma in i Guds rike. Gud välsigne. Det är så underbart och mäktigt att se hur Herren verkar. Vår Gud är en god Gud och evigt varar hans nåd. Han är full av kärlek och nåd. Halleluja. Vi prisar Herren för hans verk. Och vi tackar och prisar Gud för var och en av er, för er bön. Och vi ber också för er, mina älskade. Fortsätt att be, var ivriga i bönen, var uthålliga i bönen. Släck inte anden. Ni ska ha en riktig iver. Fortsätt att bli fyllda av den heliga ande. Låt er förnyas till ande och sinne. Släck inte anden, mina älskade. Släck inte anden. Halleluja. Fortsätt att bli fyllda av Guds kärlek och ge kärlek. Ta emot förlåtelse och ge förlåtelse. Välsigna och förvandla henne. Till sist står det i skriften, mina älskade. Bli styrkta i Herren och hans väldiga kraft. Ta på er hela Guds rustning. Så att varför? Varför? Så att vi kan stå emot. Vad för något? Den onde, hans listiga angrepp. Annars vet vi, det kommer inte bo. Det står, gör detta under ständigt bön och kalla. Och fortsätt att be för oss. Be för tjänsten. Och Gud, vad än han ligger i er hjärta, det ska ni göra, mina älskade. Var beredda och var inte rädda, mina älskade. Må Herrens nåd och frid och kärlek bevara er till Jesu Kristi ankomst. Och om du inte har tagit emot Jesus, min vän, ta emot Jesus, tiden är nära. Kristus frid med er allihopa. Amen, amen. Amen.